Hej allihopa, god morgon och välkommen till en ny vlogg. Och glad midsommar, för idag är det nämligen fredag den 23 juni, vilket betyder midsommar och klockan är 11. Och jag står nere i Jespers farmor och farfars källare, nere i Blekinge Ronneby, där vi ska fira midsommar. Vi brukar fira midsommar här, eller jag vet, brukar. Men vi har gjort det de senaste åren, för det är så himla mysigt här. Och det här var faktiskt min idé att vi skulle åka ner och fira midsommar med hans släktingar. För jag, alltså hans släkt är underbar. Och det är så mysigt att vara här nere. Så att vi ska nu åka hem till Jespers kusiner och fika lite med dem. Och sedan börjar själva se midsommarfirandet, för vi har en liten rutin hur det går till här nere. Och det är så mysigt, för att i min egen familj har vi aldrig firat midsommar. Åh gud, ni hör att folk går här ovanför. Vi har aldrig firat midsommar i min familj riktigt, men Jespers släkt, de är verkligen så här, de har riktiga midsommartraditioner. Så det är jättekul att fira midsommar med dem. Men som sagt, jag står nere i källaren här. Och här är faktiskt där jag och Jesper har sovit i natt. Och jag tror att det här är Jespers pappas gamla sovrum. Så här har vi sovit. Här är jag min packning. Jag har ju med mig hur mycket som helst, så vi ska åka till Palma sen på söndag. Och, ja. Men nu i alla fall så har jag lite småbråttom. Jag tog lite lång tid, eller jag sov lite länge kan man säga. Nu ska jag gå upp och käka frukost med Jespers farmor och farfar innan vi åker. Ja, men gud, det kommer bli en mysig dag det här. Glad midsommar! Vill ni säga hej till vloggen? Hej hej! Hej! Hej hej! Här är ju farfar och farmor och pojkvännen. Nej, ni får säga tillbaka. Det här är förresten Enya, Jespers kusin. Och hennes lilla kusin, hennes lilla kanin. Gud vad söt du är. Hej. Åh gud vad mjuk han var. Hej. Och så har ni en till va? Yes, hon ligger någonstans. Hon ligger under. Under? Ja. Under buren, jag är inte säker. Där kanske hon är. Hej. Jag ska hälsa Bella. Nu är klockan snart 1 och vi har varit hemma hos Jespers kusiner och fikat lite med glass och jordgubbar, jättemysigt. Och nu är vi ute på Karön, nej? Jo. Karön. Ja, exakt. Och ska fika här med, fast med de andra kusinerna. Det blir mycket fika, välkomna till Sverige. Här kommer de. Hallå. Hej. Nej men tjejse, vilka... Som en sån här skärgårdspoet. Hej! Blommorsbund. Riktigt bra. Vill du vara med på vloggen också? Va? Där. Hej! Är det vloggen? Hej! Det måste jag titta på sen till dag. Ja, nu vill vi titta, eller hur? Ja. Men jag har ju inte gjort det förut, så jag är ju inte så där avancerad. So small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nu är klockan 3 och vi är tillbaks. Eller tillbaks, det är första, ja. Vi är i stugan nu där vi bor. Det är Jespers mormor och morfars stuga. Så att vi har varit ute på Karön och suttit och fikat. Små tjejerna har badat och vi har haft det jättemysigt. Och nu är vi i stugan. Och ni ska få en liten tour, så här är vardagsrummet. Vill ni vara med? Här har vi Jespers kusiner. Och här ute äter vi sen. Jättemysigt. Sen här har vi duschen.
Det här är när man får duscha när man är här. Jag kan ju säga att jag tycker mycket mer om att duscha än vanlig dusch, men man känner sig naturlig. Och så i alla fall. Här har vi nästa kusin. Hej! Hej! Och där i toaletten, eller dasset, det är det man får när man är här. Och sen här i rummet där vi ska sova, eller där vi brukar sova. Så att här uppe brukar Jesper sova. Där brukar jag sova. Där sover Christer. Och där sover mamman, Jespers mamma. Så ser det ut här. Litet, men härligt. Ja. Man ska ju bo nära varandra. Ja. Så, ja, det var nog hela stugan. Och sen så är det mer utomhus. Men jättemysigt i alla fall. Så nu ska vi hänga här i 2 dygn. Right. Idag, imorgon och dagen efter åker vi. Hej. Men nu ska jag lägga ner er, för det är väldigt mycket här. Och så ska vi fixa mat och käka lite midsommarlunch. Och sådär. Och vegan style. Vegan style, såklart. Jag vet inte ens vad vi ska äta. Gud, du är nervös. Nu är klockan snart 5 och vi har käkat lunch och jag satt på mig lite varmare kläder. Lite skönare än kjol och blus att ta på sig, bara en stor hoodie och myser ner. Vi är ändå på landet så man får liksom klä ner sig och bara ha mysigt. Så nu ska vi, jag vet inte vad vi ska göra, vi ska ha trekamp i alla fall. Någon gång, vi har alltid trekamp här och det brukar vi ha här. Ja, det är förberett så man kastar bollar i hink och så är det piltavla. Och kasta hästsko och sådana saker. Så det gör vi alltid. Så ska vi göra snart och så ska vi käka jordgubbar och grädde och sådana saker. Och tjejerna ska bada, tror jag. Jättemysigt. Nu är klockan 9 på kvällen och sen vi pratades vid sist så har vi typ suttit inne och spelat kort och spel och sällskapsspel och bara tagit det lugnt. Och de som har druckit, jag har druckit vin och käkat chips och jag är jättemätt. Jag alltså det känns som det är det enda vi har gjort hela dagen, vi har bara ätit konstant typ. Men, standard. Ja, men det är nice vissa dagar också. Men ja, det började regna så att det blev ingen trekamp idag utan vi kör det imorgon eller någonting. Det ska typ regna imorgon också, vi får se. Men det är lite tråkigt väder just nu. Eller de senaste timmarna så har det regnat. Men det är väl lite så typisk midsommar. Jag tänkte att jag skulle avsluta den här videon nu. Och förhoppningsvis så kan jag ladda upp den så att den kommer upp när den ska. Men jag får använda mitt mobilinternet från telefonen så vi får se hur det blir med det. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte den här videon var bra. Den blev ju väldigt personlig, eller om man ska säga. Mina videos är ju alltid personliga, men nu vart det lite mer intimt eftersom att det var familj. Och inte, eller jag tänkte säga inte ens min egen familj, men det är faktiskt min familj sedan några år tillbaks också. Så ja, det var bara liksom familjemys och sådär. Och jag hoppas att ni tyckte det var trevligt att se en sån här family home video. Och jag hoppas också att ni hade en jättefin midsommar. Jag har haft en jättefin midsommarafton idag. Och sen så kommer det ju fortsätta tills vi går härifrån. Hur som helst, nästa gång vi ses igen så är vi i Palma. Så att vloggarna efter den här vloggen, det blir Palma-vloggar. Och det kommer ju bli hur kul som helst. Jag ser så mycket fram emot det här. Och vi ska vara borta. Vi ska vara i Palma i 19 dagar. Så att vi kommer vara där länge, vilket är jättekul. Men som sagt, för idag är detta allt för mig. Glöm midsommar på er och till next time, ha det bäst. Hejdå! Du får säga då om du vill. Var är jag någonstans? Du är här. Jag är där. Hej! Ja, där uppe. Hejdå! Hejdå! Hejdå!